Jesper på jigga.nu. Idag kommer jag komma med ett riktigt bra riggningstips för er som har köpt dessa curly-jiggar. Det här är beten som har fått på tok för lite uppmärksamhet på marknaden, och det vi får höra i butiken, det är framförallt att de snurrar när ni vevar hem dem. Och för att motverka det här snurrandet så har vi ett litet tips som är hemligt, men ni får veta det. Det är att ni ska fiska dem upp och ner. Det verkar jättegalet, men det är helt rätt. Fiskar ni dem upp och ner, då kommer ni att få en visuell kontakt med betet. Då ofta betena har en gul eller väldigt fluorescerande undersida kontra deras ovansida. Den här är för sig ganska skrikig. Men då kommer ni visuellt se när fisken tar betet, och betet kommer få en mycket stadigare gång. Så nu kommer jag visa er hur man riggar de här betena. Då är det alltså dags att rigga de här. Och det jag använder mig av är Schwarzonkers mediumtackel. Det finns självklart flera som ni kan testa er fram. Det viktiga är bara att ni riggar dem upp och ner. Ni sätter fram eller i dem i nosen. Sådär. Och sen till det konstiga, men helt rätta. Sådär. Klart!